Färjor eller Tviding? Assyrius. Ja, Assyrius skulle du säga. Jag säger 50-50 tror jag. Vill du ha 50-50? Ja, jag tror det. Då blir vi datorn plocka bort två av de felaktiga alternativen. Ja. Brage och Kvinning är kvar. Ja, men då säger jag Brage. Är du klar? Ja. Kvinning hittar vi i Göteborg, tror jag. Göteborg? Ja, visst. Det är en hemstad. Ja. Du har svarat rätt och du har 30 000 kronor. Men när Erik, idag har du 4 minuter. Om det klarar 9 eller får vi en 10? Ja, Erik, tack för ikväll nu och lämnar över till Idol med Peter Gide. Innan vi lämnar bara tittarfrågan, öppen ända fram till midnatt. Ring gärna in på den. Svara på den och rätt svar vinnare hittar ni på TV4.se. Tack för att vi ikväll och ses imorgon igen, 7:30 i Postkodmiljonären. Tackar! Foundation, din hemlighet från Max Factor.